Morgon och välkomna till Politiken idag härifrån Expressens redaktion. Vi kör ju Facebook Live och live på Expressen. God morgon säger jag också från min kollega Niklas Svensson. God morgon. Ja, alltså vi måste ju börja med att prata. Det är ju veckan post USA-valet, men här händer det också saker. Vi måste börja med att prata om ditt avslöjande idag. Det handlar ju om vilka löften har Stefan Löfven, statsministern, utställt inför den här platsen i FNs säkerhetsråd 2017-2018. Vad kan du berätta? Ja, regeringen har ju under de här två åren som man har kampanjat för den här platsen varit väldigt ointresserad av att ge oss detaljer. Och det är man fortsatt. Men nu har vi kommit över hemligstämplade dokument som visar vad Stefan Löfven vid ett möte i Addis Abeba eller på en konferens i Addis Abeba för 1,5 år sedan ungefär berättade och sa till de utländska stats- och regeringschefer som han mötte. Och det handlade om en rad olika löften som ställdes ut ifrån den svenska regeringens sida vid de här bilaterala mötena som statsministern hade. Mm. Jag ska passa på också att säga det till tittarna att ni tittar på Politiken idag. Om ni inte har fått igång ljudet så får ni trycka igång det på er egen spelare. Det brukar vara ett bra knep för att höra vad vi säger. Ni får också jättegärna kommentera och ställa frågor i kommentarsfältet under sändningen så ska vi försöka svara så gott vi kan, eller hur? Absolut. Ja, men om du berättar lite grann mer konkret om vad det här är för löften. Här är ju den här artikeln idag. Jag tycker verkligen att ni ska gå in på Expressen.se och läsa och också se tv-inslaget om det här idag. Vi kan ju visa hur tidningen ser ut. Det ser ut så här. Det är Stefan Löfven som är på bild och Isabella Lövin, biståndsministern. De två var ju tillsammans nere i Addis Abeba och det har naturligtvis hållits en väldig massa andra bilaterala möten. Expressen ger idag en unik inblick i hur det kan gå till när statsministern träffar utländska företrädare. Och syftet med hans besök i Addis Abeba var ju uppenbart. Det var att övertyga andra länder om att rösta ja för Sverige i FNs säkerhetsråd. Och för att få med sig de andra länderna på detta så var han mottaglig för diverse förslag. Och det handlade om allt ifrån att utbilda diplomater på ögruppen Komorerna till affärsmöten som ställdes ut och lovades presidenten i Benin. Det som är jobbigt för Stefan Löfven och regeringen är naturligtvis att det här nu blir känt. Det här är ju papper som är hemligstämplade av olika anledningar. Utrikessekretess till exempel. Man vill inte att relationerna med andra länder ska störas. När den här typen av uppgifter blir kända så blir det naturligtvis skakigt i relationerna. Samtidigt som vi då sitter här och undrar vad är det vi inte får veta? Vi har ställt en rad frågor till Stefan Löfven och till Isabella Lövin som de inte vill svara på. Istället skickar man fram, och det skedde sent igår kväll, en tjänsteman på utrikesdepartementet som kommer med icke-svar egentligen. Hon konstaterar, den här kvinnan som man skickar fram som är gruppchef på UDs presstjänst, Sofia Karlberg. Hon säger att vi brukar aldrig diskutera innehåll i enskilda möten. Hon varken bekräftar eller dementerar att det har ställts ut några löften av det slag som Expressen berättar om. Men om vi ska berätta lite grann om säkerhetsrådet då, det är ju en plats som Sverige får tillfälligt. Det finns ju vissa länder som har en fast plats, en permanent plats, men Sverige får då en plats under två år, 2017 och 2018, och man börjar med en ordförandeperiod. Mm. Man får ju två sådana här ordförandeperioder då. Varför är det så viktigt för Sverige och den svenska regeringen att få den här platsen? Ger det här något inflytande överhuvudtaget? Ja, Stefan Löfven och Margot Wallström, utrikesministern, hävdar ju det. Och att man genom FNs säkerhetsråd kan påverka. Och det kan man naturligtvis till en viss del. Nu är frågan, det har vi diskuterat tidigare i det här programmet, hur Sveriges plats påverkas av att USA nu byter president. Det kan möjligen få vissa effekter. Det kan bli svårare för Sverige att nå fram med Donald Trump som amerikansk president. Men Stefan Löfven och Margot Wallström har ju varit väldigt tydliga under de här två åren som kampanjen har pågått med att det här är värdefullt för Sverige. Och det handlar om att vi vill
få genomslag för svenska värderingar. Den svenska modellen och den nordiska modellen har det talats väldigt mycket om. Mm, jag var ju på en sån här så kallad pressbriefing på UD för några veckor sedan. Och där tonade man ju faktiskt ner lite grann förväntningarna på vad man skulle kunna åstadkomma. Sverige är ett litet land och så vidare. Samtidigt så räknade man upp mycket av det som man anser är väldigt viktigt. Det handlar mycket om mänskliga rättigheter som man vill driva i relationen då till andra länder i säkerhetsrådet. Det handlar också om väldigt mycket om kvinnors och flickors situation som du var inne på. Den här feministiska utrikespolitiken då som UD ser som ett varumärke. Man vill ju alltså ha den här etiketten, man vill kombinera den, eller i alla fall att andra ska förknippa Margot Wallström med just den här typen av politik. Jag träffade Wallström förra veckan i riksdagen och hon uttryckte ju oro då kring vad som skulle hända med de här typen av frågorna när det gäller just Donald Trump. Men hon hade också funderat kring alternativa förhandlingssätt att lyfta upp det lönsamma, det ekonomiskt lönsamma med den här typen av politik och inte prata så mycket om rättighetsfrågan. Vad tänker du när du hör det? Ja, att man blir lite konfunderad. Vad vill regeringen egentligen? Hur kom det sig att statsministern reste till Saudiarabien i sällskap med Saabs ordförande? Hur kom det sig att statsministern i en intervju med dig plötsligt börja jämföra situationen för kvinnor i Saudiarabien med situationen för kvinnor i Sverige? Det där gör mig konfunderad i alla fall. Är det så, kan det vara så att man lägger vissa bitar åt sidan för att nå framgång diplomatiskt, politiskt? Du var ju också inne på hur den här typen av avslöjande som du har i Expressen idag, hur det påverkar regeringen och relationerna till andra länder. Mm. Vad skulle du säga, vad händer nu på UD och på statsrådsberedningen efter ett sånt här avslöjande? Jag tror att det är ganska stökigt på utrikesdepartementet och på statsrådsberedningen den här morgonen. Det här var inte dokument som ni skulle få läsa. Jag säger det igen. De dokument som vi skriver om i Expressen idag är hemligstämplade och regeringen vill inte att ni ska få ta del av det här. Och därför tycker jag att ni verkligen ska göra det, för här får man en inblick. Vad är det som sägs i samtalen mellan Stefan Löfven och andra utländska stats- och regeringschefer, presidenter, premiärministrar, utrikesministrar? Vad är det egentligen regeringen lovar? Och den här inblicken som vi får här, den är värdefull eftersom vi normalt sett inte alls får den här informationen. Nej, precis. Så att, återigen, jag rekommenderar er att gå in och läsa. Och jag ser att ni är lite dåliga på att ställa frågor och kommentarer. Så att ni får gärna gå in och ställa frågor till mig eller till Niklas här. Så ska vi försöka svara på dem så gott som vi kan. Det är också andra frågor som väcks här. Man tänker, hur vanligt är det att man ser statsministerns egna ord, som jag uppfattar det? Nej, det är inte vanligt. Jag tror aldrig att jag under mina år som politisk reporter har sett ett mejl till medarbetare skrivet av statsministern. Visst händer det att man ser officiella brev som skickas till utländska ledare och så. Men det är väldigt sällan. Jag tänkte på det faktiskt när jag såg de här dokumenten för första gången. Att det... Jag kan inte minnas att jag har sett statsministern arbeta på det sättet liksom med sina nära medarbetare. Hur är han egentligen på statsrådsberedningen när han sitter i interna möten med sina närmaste medarbetare? Ja, dagens avslöjande gav ju i alla fall en liten inblick i hur kommunikationen går där borta. Vi ska också prata om en del andra saker idag. Dels vad som händer idag kan vi räkna upp lite senare, men också vad som händer i veckan. Men vi kan väl börja med att prata lite om Donald Trump. Det har ju faktiskt bara gått en vecka efter det amerikanska presidentvalet. Nu pågår ju diskussionen hur ska det gå till, vilken fart kommer han ha framåt? Kommer det bli så som han har lovat tidigare? Hörde svenska försvarsminister Peter Hultqvist i morse och han uttrycker ju då återigen den här oron som han pratade med mig om förra veckan om de försvarssamarbeten som finns. Och han hade ju träffat sina europeiska kollegor också, försvarsministerkollegor. Det finns ju en oro kring vad ska egentligen Donald Trump göra. Dessutom så hörde vi ju igår att han hade varit i samtal med president Vladimir Putin, alltså Rysslands president. Var det förvånande?
Nej, kanske inte. Och det är väl på ett sätt är det väl bra att USAs president och Rysslands president samtalar. Även Barack Obama och Putin har ju träffats och fört samtal. Frågan är hur de här samtalen skiljer sig åt. Är det så att Donald Trump har en mer förlåtande attityd gentemot Ryssland? Då kan det naturligtvis ställa till det i de internationella relationerna. Och det är ju detta som många i Europa är så rädda för. Att Donald Trump ska vara mer förlåtande gentemot Ryssland. Du var i alla fall med på en presskonferens på Rosenbad igår med Stefan Löfven och Ukrainas president Poroshenko. Vad sa han om det här? Ja, Ukrainas president, han var ju uppenbart bekymrad men ville inte riktigt dra några slutsatser av det faktum att Donald Trump nu blir president i Vita huset. Han fick frågor på presskonferensen om hur han ser på de uttalanden som Donald Trump gjorde i valrörelsen och som handlade om NATO och relationen till Ryssland. Det har vid något tillfälle sagts ifrån Trump-lägret att man inte tror på uppgifterna att det skulle finnas ryska soldater i östra Ukraina. Och det här upprörde naturligtvis presidenten mycket. Men jag tror att mycket av samtalet igår mellan Stefan Löfven och Poroshenko handlade om just Donald Trump. Men på presskonferensen försökte man liksom tona ner det här. Och möjligen var det så att det var Stefan Löfven som fick med sig Poroshenko på det tåget. För så här har det ju låtit den senaste veckan när vi har träffat Stefan Löfven och Margot Wallström. Ja, det har varit ganska försiktiga uttalanden får man ändå säga. Vi vet ju också att Donald Trump försöker få in sina barn på något sätt här. Jag läser nu att han vill att de ska säkerhetsklassas. Det innebär att de får tillgång till väldigt, väldigt hemlig, väldigt hemlig information. Oklart hur det blir med detta. De har ju varit med under hans kampanj. Det handlar alltså om Ivanka, Eric och Donald Jr. Trump. Vad kan man säga om det här? Det brukar ju beskyllas för svågerpolitik. Ja, lite. Det smutsigt känns det ju. Och normalt sett är det ju sånt vi ser i länder som vi talade om tidigare. Auktoritära länder, diktaturer är det vanligt att ledarna placerar sina närmaste anhöriga på tunga poster. Nu ska vi ju säga det att vi vet ännu inte vad det är Donald Trump tänker ge för jobb eller uppdrag till sina barn. Men det där ska vi hålla ögonen på naturligtvis, för är det så att han delar ut tunga politiska poster till familjemedlemmar, då är vi ju farligt nära sådant som vi ser i länder som vi inte tycker respekterar mänskliga rättigheter och demokratins regler. Vi börjar dra ut på tiden här, ser jag. Men jag ska faktiskt ställa en fråga till det här som vi får ifrån en av er tittare. Och det är: varför hålla hemliga möten? Borde inte alla möten vara offentliga? Jag tror att du syftade på det här att statsministern då har de här mötena med olika företrädare för olika länder. Det kan du svara på, Niklas. Ja, nej. Alla möten kan inte vara offentliga. Självklart inte. Och Sverige har ju relationer med andra länder som är viktiga att bibehålla. Och det är klart att om allt skulle vara offentligt, då hade man inte kunnat föra några öppenhjärtiga samtal med företrädare för andra länder. Och när det handlar om att bygga långa relationer, att ta gemensamma positioner, vilket man ibland måste göra. Det har ju sagts i kölvattnet av folkomröstningen i Storbritannien, Brexit-omröstningen, att Sverige hade i Storbritannien en väldigt viktig allierad i EU-kretsen. Nu behöver Sverige skaffa sig nya allierade, och det här handlar om att man vill positionera sig gentemot dem som inte tycker som vi. Ja, det kanske man inte vill avslöja för dem. Nej, då. Och om man avslöjar för mycket av vad som sägs på de här mötena så faller liksom hela poängen. Nu fick ni svar på det också. Stort, stort tack för att ni var med oss idag och tittade på politiken idag. Vi tackar för oss. Tack. Det gör vi, och på återseende imorgon klockan 08:45. Yes, tack ska ni ha. Hej!